Tja! Nu är det ändå lite högtidligt. Lite så högtidligt läge, va? Kolla här nu. Nu, oj, det blir så här anversor. Nu ni, kolla här, kolla här. Kolla här nu. DC swish off. Hörde ni klicket? Hörde ni klicket? Ja, det är ju ändå. Ja, men när jag flyttade hit för 11 år sedan så tänkte jag på det här taket. Skulle det vara perfekt att lägga solceller. Och nu. Nu är det gjort, va? God damn it. Nu satt jag på ett. Now I'm producing my own electricity. Och då noterar jag ett par saker. A. Det känns ju svingött att faktiskt vara med i den här omställningen som alla pratar om. Now I'm a part of it. It's a very good feeling inside my body and my soul. Och det är också väldigt positivt att vara med i det här nu då. Ja, men det putinistiska, så här, vi får ju försöka göra oss mindre beroende av el, och det är kärnkraftsverksproblem och Ringhals och alltihopa. Och nu får jag i alla fall, jag får en tredjedel av vad den här vill. Titta, nu kommer solen, titt. Vart tog han vägen? Jag kan inte filma solen, jag är helt uppspelt. Jag fattar, ni som är kritiker här nu, att det kanske dröjer skit länge när jag kan räkna hem det här, va? Och jag märker att jag driter i om det tar lång tid. Det feels good. Och det är gött det. Så jag vill bara dela med mig. Deal with what you say here i Stockholm. Så. Oh. Jävlar, kolla ut det vad det lyser. Woo! Uff.